er det sånn at fyrspannet er jo ikke først i sin medelsvåre klass, utan først ut der kommer første ekipasje trener fra vid två tider ungefärligen. Altså om cirkus 12 minuter. Inne i hinder nummer 5 altså har vi da Veronica Isaksson Lidén og Hagas Farmer Boy. Medans vi väntar på Helena Cornelius Latigo som kommer över bron här och har siktat in sig på hinder nummer 1. De är då näst sist i den nationella lätta klassen. Sedan klockan 2 börjar då den medelsvåra klassen. Hagas Farmer Boy lämnar hinder nummer 5. Här har